ett återfuktat och fräscht hår. Jag har gjort mask typ en halvtimme och alltså så här, folk frågar mig hur jag får så fint. Gud vad det här är en jävla reklam. Nej, gud vad det lät såhär. Alltså girl, pick me. Jag får ibland kommentarer om mitt hår. Gud, jag håller på att gräva min grav djupare och djupare. Men hemligheten i allt. Det här låter så himla såhär. Alltså alla vill bara ha mitt hår. Gud förlåt. Jag brukar ta hand om mitt hår på följande sätt. Tvätta en gång per vecka. Och när man tvättar det så schamponera två gånger. Sen komma ut handdukstorkade. Och då lägga i en mask i typ en halvtimme. För att hårmasker kan glida av hårstråna om det är för blött. Så att det är därför man helst inte ska göra liksom i duschen. Av vad jag har förstått det som. Så att kom ut, handdukstorka, hårmask en halvtimme. Och sen gör samma sak med balsam i typ 5-10 minuter. Alltså beroende på hur mycket tid man har. Jag brukar ofta tvätta mitt hår när jag har som mest tid liksom. Det säger jag nu klockan 8 på morgonen. Men ja. Sen kommer jag ut i duschen och så lägger jag i. Det här är en så här leave-in cream. Den är från Ganaxen. Och den är till för alltså, antifrizz och för att återfukta. Och den har även, om jag inte minns fel, ja, värmeskydd. Sen har vi den här. Det är en oljespray som tillför näring, glow och shine. Och sen den här i topparna, Olaplex bonding oil. Också värmeskydd. Så att allt har värmeskydd och återfukta mycket, värmeskydd som fan och tvätta inte för ofta. Jag ska färga mitt hår nu och jag ska visa er sen en liten grej som jag har börjat göra på sistone. Som verkligen hjälper mig med frizz här längst upp. Liksom topparna torra och här är det fortfarande lite fuktigt. Så då tar jag hårfönen och liksom typ lägger den så här emot så att man inte bränner sig här, absolut. Och så att de här frisshårna blir liksom alltså plattade av värmen så att de lägger sig så och inte krullar upp sig här. Idag är en väldigt spännande dag. Jag ska börja med att fixa mina naglar för att det är, jag har naglat i idag och det är skittaggad på för att den här mår inte jättebra. Och sen är det dags för min andra konsultation faktiskt idag, klockan 3. Jag har varit på en konsultation för mina bröst och de får jag göra först i september. För att jag måste gå på hormoner i ett år innan jag kan göra dem. Idag ska jag på en annan konsultation. Vi kan snacka mer om det senare. Nu ska jag fixa mig lite grann. Ja, that's it. Airborian Super BB. Väldigt trevlig, måste jag säga. Up the check. Nu. Okay. Jag är på plats, Angelina. Hello. Jag hade nyss stress. Jag skulle ner till min taxi och sen så bara var med nycklar. Vart är nycklar? Jag hittade inte dem alls. Jag sprang ut på lägenhet i typ 5 minuter. Taxichauffören ringer mig typ 100 gånger och bara hej, hallå, vad händer? Jag bara snart. Så jag tog ett par extra nycklar och förhoppningsvis så ligger mina faktiska hemnycklar hemma någonstans. Men ja, nu är vi här. Jag ska göra typ så här naturliga naglar för en gångs skull. Så här, almond shaped, lite så här mjölkiga, rosa, natural vibes. Jag ska snart gå och hämta ut ett paket och sen ska jag på den här konsultationen. Innan vi åker iväg så vill jag bara så här, snacka lite grann om vart det jag ska. För att alltså jag har snackat mer om att jag vill göra mina bröst. Men dit jag ska idag är för min näsa. För att alltså jag började med fillers i min näsa för några månader sedan. Och det största fokuset var här. Innan vi pratar vidare om det här så vill jag bara vara väldigt liksom noggrann med att så här, det här är en del av min transition, ja. Och jag har snackat mer fram och tillbaka om vad som är liksom den rätta vägen att ta här när det kommer till plastikoperationer. För att jag vet att det här är en otrolig vattendelare. Och jag kommer inte kunna, hur jag än gör, att tillfredsställa alla. Om jag är för öppen med vad jag gör så kommer folk tycka att det är fel. Om jag inte är öppen med vad jag gör så kommer det vara fel. Om jag liksom, alltså, förstår ni? Jag har bara valt att vara väldigt transparent med
allting som jag gör och kommer att göra. Och jag har även frågat mig och pratat med mycket om ni vill liksom vara en del av den processen. Och de flesta kommentarerna har varit så här: ja, jättegärna. Filma allting och säga ja, vi vet varför du gör det. Och det här är liksom ingen, det är ingen som helst uppmaning till att säga gör så här. Utan det är mer såhär, det här är vad jag går igenom just nu. Och vill ni vara med så kolla gärna på mina vloggar liksom. Så att det är det som jag ska på en konsultation för idag. Så att det är liksom ingenting, ingen större grej. Det är bara att jag ska till en kirurg och prata om hur det kommer gå till. Alltså en konsultation för såhär, vad vill jag liksom uppnå? Hur kan vi uppnå det? Jag kan ställa mina frågor som jag har. Och så. Så får ni hänga med på det här och vara en liten fluga på väggen och lyssna på vad vi ska prata om. Jag vet knappt själv vad jag kommer få för svar på saker och ting. Jag vet inte, jag tycker att det är väldigt svårt att snacka om just plastikoperationer och sånt. För att jag, det kan tolkas på väldigt många olika sätt. Och jag vill bara vara liksom väldigt noga med att jag gör det här för att få mitt liksom yttre att stämma överens med mitt inre. Och det, jag fattar om vi har olika åsikter. Men det här är också mitt ansikte. Fräscht väder. Hej, ett paket. Jag ska ta lite bilder och sånt med de kläderna som var i paketet som jag hämtade ut senare idag. Så jag tänker att jag hinner inte mer än att platta mitt hår. Men det ska vi göra. Är det någon som undrar så är det här Remington Pro Lux heter den. Hej. Hej. Jag ska börja ta en bild. Är det så här profilgrejer? Ja, så, precis. Ja. Ska vi göra så här 3D? Det ska vi. Som sist. Ja. Exakt, så det är det som har bilden här till för också så vi ska kunna göra den. Och så kör vi först bara rakt framifrån. Idag ska vi kika lite grann på näsa. Mm. För det är någonting som jag har gått i tankarna liksom. Ja. Nu har vi liksom en del fillers med näsa. Jag vet inte om du kanske kände till Kina Hag. Mm. Ja. Vi var så antingen så fortsätter vi fylla den eller så gör vi det permanent. Mm. För att mitt problem är, det syns som det är jättemycket för att så. Men här har jag ett jätte liksom hack. Mm. Det går in och det gör att hela pannpartiet här blir supertungt. Pannan ska du komma ihåg, då börjar man prata om FFS. Okej. Okay. Alltså female feminization surgery, det vill säga att man behöver gå in i frontalsinus, de här bihålorna. Okay. Och det är ju skilt från näsplastik. Just det. Det går att göra det mer neutralt, det vill säga att det inte är en sån skarp kant däremellan. Mm. Jag kommer visa dig lite ändringar. Du kommer få se lite 3D-bilder och sen så ska jag visa dig också hur det kan se ut om vi gör en operation. Återigen, jag tycker det ser väldigt fint ut. Du har en fin harmoni här emellan. Man brukar kolla den vinkeln. Då är frågan, ska man fylla ut här? Och det kan man göra med olika material. Antingen kan man lägga fillers eller så kan man lägga brosk här också och fylla ut det. Om man sen tittar, om man även skulle dra in näsborrarna, då är det resultatet man kan få. Men jag skulle säga så här, om det är ingenting du stör dig på, då skulle jag inte fundera på den biten. Är det ett liksom större ingrepp att dra in näsvingarna också? Nej, det är inte något jätte. Jag kan säga att det är lite större ingrepp att göra den här bryggan. Okay. Ja. Om du tittar här på näsan så är det i profil. Så ser du här nästippen, här näsryggen där det är ben. Det är den här biten du vill fylla ut ju. Mm. Då behöver man låna lite av det brosket som är inne i näsan. Så den här biten behöver vi ta ut. Och det brukar inte, den är väldigt tunn. Så man kan inte få jättemycket utfyllnad av det här. Är det här man brukar låna av revbenen annars? Exakt. Och det är det man måste göra då i ditt fall. Den vinkeln är lite svår att åtgärda eftersom man kan aldrig lägga ett brosk som ser ut så här. Fattar. Och det är därför. Men så skulle du säga att mitt, alltså, det är egentligen mer in på FFS-området som jag rör mig på. Yes. Fattar. Helt ärligt så är näsan, det är inte en helt enkel operation heller. Mm. Och framförallt om man ska börja ta revbensbrosk och lägga in. Det är inte heller komplikationsfritt. Man kan få infektioner, man kan få att brosket flytta på sig.
Det kan bli väldigt tunt i det området, man kan påverka cirkulationen i nästippen. Sen ska jag inte säga att FFS är helt komplikationsfritt heller, men nu utförde inte jag det alls. Men de som gör det, det är en ganska omfattande operation. Fillers idag, om man använder lite tjockare material, håller ju 1,5 år. Näsan är ju inte som munnen där du rör hela tiden, då löser ju fillersen upp sig ganska snabbt. Men lägger du det i näsan, då håller det längre. Och det är ovanligt att man behöver fylla på mer än 3 eller 4 gånger, sen stannar ju materialet kvar. Då kommer man till det läget där du vill. Så det är egentligen ett bättre alternativ skulle jag säga. Mm. Och sen i framtiden skulle det då bli aktuellt med FFS, att du bestämmer dig för att göra det. Då tycker jag då ska man lösa upp det och sen får de göra en bedömning efter det. Just det. Om jag kikar här, det är inte jättetrevligt men... Bra, och så tittar jag rakt fram, kommer jag lysa lite upp. Kan du sätta på ett tag? Till den. Hejdå. Hejdå. Tack själv. Jag är på kontoret och jag ska spela in en liten hall. Och det här tänker jag ska vara en av outfitsen. Det är liksom en vit satinklänning, så tänker jag att jag ska ha en kavaj till det här. Och en lite så här färgstark orange väska. Vi snackar mer om konsultationen sen. Men nu ska jag göra det här. Den måste steamas. Alltså väldigt så här Anastasia. Snälla, kolla på dem. Jag tog på mig ett läppstift så jag hann ta en liten Instagram-bild också. Nu ska jag har suttit här ett tag och jobbat på en video. Klockan är 7:45. Nu ska jag hem. Nu ska vi snacka lite om hur det gick på min konsultation. Okej, låt mig sammanfatta vad som hände idag. Det jag undrade var om man kunde fylla ut det här liksom området. Det är lite trickier än själva... liksom näsan. För att det här, om man ska fylla ut det här, så ska man, alltså det är mer inne på FFS territorium. Och FFS är en facial feminization surgery, som innebär att man gör liksom flera ingrepp på en och samma gång för att feminisera ansiktet. Och det kan vara att man till exempel flyttar på hårfästet, man gör näsan, kindben och hakparti och sådär, och käka och så vidare, beroende på vad man egentligen vill göra. Och det är alltså för FFS. Det är också en FFS att bara fylla ut det här och skala av lite av liksom pann... Det är inte pannbenet. Jo, det kanske det är. Ja, det låter jävla grovt. Skala av pannbenet. Men ja, det man kan göra nu är alltså själva näsan. För att de gör liksom inte FFS i Sverige. Då får man i så fall åka utomlands och det är en jätte operation. Och det är så här, det är inte riktigt där jag är. Då är det liksom, det vi kan göra nu är... själva näsan. Flytta in näsvingen lite grann och fixa till näsbryggan och göra den liksom lite... Alltså egentligen så här, göra själva näsan typ nättare. Så jag och kirurgen ska nu bara hålla mejlkontakt och jag ska få lite mer information och så vidare. Så får vi se när och om det här händer. Vi har en vegofärs, vi har rotfrukter i ugn och vi har en svampsås. Det är dags för mig att avsluta den här vloggen. Tack så jättemycket för att ni har hängt på mig idag. Hoppas att ni har tyckt om vloggen och att ni ger en tummen upp, en kommentar och att ni trycker på prenumerera. Vi syns igen i nästa video. Puss och kram, stay blavis, I love you.